ska börja. Ingenting som drar ner på axlarna. Hur många av er känner efter en arbetsvecka en viss stress i kroppen? Nästan alla. Och stressen rinner av. Hitta en plats nu där ni känner ni står bekvämt. Vakt, men ändå avslappnat. Och sen blundar ni. Hur känns det i kroppen? Hur stabilt står ni? Då tar ni det som stör er ut med nästa utandning genom fötterna och lämna det som är stress, det som är en blockad. Lämna den här i skogen. Skogen tar emot eran stress, era blockad som näring. Det är ingenting negativt för skogen, tvärtom. Den tar in det som näring. Öppna ögonen. Jag kände att det var någonting som släppte, så hörde jag direkt hur vinden började svara. Så jag känner mig väldigt välkommen här i skogen. Skogsbad kommer från Japan. Det funderade man i Japan, varför är det så många unga människor som dör? De hade jättemånga som var mellan 20 och 30 som dog. Först trodde man det var hjärtat, det var något fel, kanske något gengrej. Och sen upptäckte man att det var stress. Och det var forskare och läkare som upptäckte att skogen ger så mycket för människor som är stressade, som har burnout-syndrom, som har hjärtproblem, blodtryck. Jag finns nu här för att leda er i olika övningar. Sakta ner och använda våra sinnen igen. Alla vi har en slags väska i själen. Lämna fokus att lukta och gå till nästa sinne, känna. Okej, här vill jag vara en liten stund. Ni kan också gå omkring, ni måste inte stanna stilla någonstans. Och bestäm er. Nu ska jag ha fokus på att titta. Hämtar ni mer energi, näring och fylla axlarna, arm, bröstkorgen, ryggen och magen. I felt very present, and it's very easy to kind of forget all my kind of like worries and problems, and just listening to what to focus on it was really nice and very calming and like grounding. So it was really nice. Yeah.
Jag var den där person som alltid var sen för allt. Jag är fransk. Han är alltid sen för allt. Man fokuserar mer på varje steg. Man tar sig tid att njuta om varje steg också. Och jag tror det är där det viktigaste. Att man kan fortfarande tänka på målet, men njuta om varje steg. Och när jag halverade första gången så var det så här, vänta, det här känner jag igen. Så här har jag existerat, så här går det att existera till vardags. Sen den där gången jag valde att ligga faktiskt och titta uppe. Och jag tänkte bara den där delen var jättefin och ger mig jättemycket avslappning i kroppen. Alltså det är en summering av alla sinnen som är egentligen som gör att skogen är en slags friskvård. Man hörde faktiskt vinden i trädtopparna. Jag hörde fåglarna kvittra. Jag smakade på löv. Hela summeringen av alla sinnen. Det är verkligen, alltså skogen är min vän. Jag kände fötterna blev så glada, bara yes, äntligen! De tar oss i bruk liksom ordentligt. Så det var kul. Inte se sig om utan titta på det som är precis framför. Väldigt skönt. Titta på det lilla och det som, så som det är. Inte så som jag fantiserar att det ska vara utan så som det faktiskt ser ut eller luktar. Eller. Och det är helt okej. Like I really start to notice more things around and just start slowing down. It's like, yeah, helps to like notice things. Even when we're waiting for everybody to come back, I was like looking at this tree now, just like, wow, there's so much on that tree. Ja. Vad händer i kroppen? Vad händer med dig när du verkligen ser så sakta igen? Frihet är det ord jag har i huvudet just nu. Det borde man göra oftare. Tvinga sig själv att stanna och så bara göra en grej i taget. Otroligt behagligt.